Och inom militären så hedrar vi alltid flaggorna när de hissas eller halas. Så nu klockan 21 så har vi stått på Lejonbacken och spelat arméns paradmarsch medan de 18 flaggorna på Norrbro till exempel har halats. Förstå. Samt flaggorna på slottet. Och Rolf, om en liten stund ska ni också genomföra det här traditionsenliga taptot på Logården. Vad är det? Vad är taptot? Vad betyder det? Tapt är också en sån militär signal som innebär att man trupperna går tillbaka till förläggningen. En godnattsignal helt enkelt. Det kan spelas på jägarhorn, signaltrumpet eller trumma. Eller som vi gör ikväll då, på en stor paradmusikkår. Mm. Och då kallas det svenska arméns stora tapto. Och det föregås alltid av en signaler just på trummor. Just det. Lisa, förra året så hade du en speciell hedersuppgift. Vi kan titta lite på hur det såg ut. Jag gillar ju musik och trummor är ju coolt sådär. Det ser fruktansvärt svårt ut, framförallt den där. Okay. Efter att ha slagit och i takt håller upp stelt sådär, ja, till synes. Hur svårt är det? I grunden är det väl kanske inte så svårt, men det är svårt att få det riktigt, riktigt bra. Hur mycket alltså, måste man träna då? Många timmar. Ja. Vi tränar mycket tillsammans. Jag såg vi var bara tvungna att visa det, för jag, ja, jag gillar det där. Vad har du för uppgift ikväll nu då? Du ska inte göra det där i år. Nej. Nej, i år kommer Kristoffer att spela solot. Så jag och Rolf kommer att stå bakom och spela tuttitrumma. Just det. Och Rolf, vad gör du då under taptot? Jag gör samma sak som Lisa. Just i år spelar trumma också. Normalt så är jag sektionsledare för alla slagverkare. Just det. Utan fördelar uppgifter och sådär. När man ser det här, det är ju coolt. Liksom, spelar ni hårdrock också eller? Ja, det händer faktiskt. Gör det? Ja, jag måste erkänna. Det händer. Ja. Jag ville ha det svaret. Ja, hörrni, ni ska få förbereda för taptot. Tusen tack för att ni ville komma hit. Tack. Snygga kläder. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Snart ska alltså kungen få njuta av lite kvällsmusik. För dagen för honom har varit lång. Nationaldagen är ju en hektisk dag för hans majestät konungen. Och idag hann han även besöka Ånge i Medelpad. Kungen höll sitt festtal inför Ångeborna och Ånge spelmanslag. Idag hoppas jag att alla här i Ånge och i Sverige känner att vi har en gemensam uppgift att utveckla vårt land. Det vackra land som är vår hem på jorden. Lycka till och tack. Och här ångar vi vidare med en ny gäst. Jag ber om ursäkt för ordvitsen. Det är redaktören som har skrivit den. Välkommen Soran Ismail. Tack så mycket, Micke. Jag får börja med att gratulera även dig. Du blev också prisad av FN. Igår blev du den första som fick ta emot Svenska FN-förbundets pris för mänskliga rättigheter. Ja, tack snälla. Vad betyder det? Det betyder mycket. Jättekul att få uppskattning för det man gör. Samtidigt så finns det jättemånga som jobbar för det de tror på utan att få så mycket uppskattning. Så det vill jag väl dela med allihopa som jobbar för samma sak och tror på alla människors lika värde. Den gamla klyschan. Ja, den hörs ju ibland. Ja, du, visst. Varför vi har bjudit hit dig, det är för att du i ett års tid nu tillsammans med kollega Magnus Bettner har fyllt teatrar, konsertlokaler med en stå-upp show. Som handlar om Sverige och svenskhet kan man ju säga. Som någon slags röd tråd. Vad har du kommit fram till då? Vad är svenskhet? Ja, svenskhet är väl det alla... det en svensk gör, en svensk medborgare gör, är någonting svenskt. Det jag tycker inte att man får ut så mycket av och liksom sätta stämpel på saker. Att det där är svenskt och det där är osvenskt som man pratar om. Utan om någon svensk gör någonting eller tänker någonting så är det svenskt. Sen finns det kanske saker som är mer typiska än andra, men jag ser ingenting positivt av att bekräfta dem. Nej. Men hur ska man veta då att man är svensk? Det står, om man har pass, så står det nämligen. Så står det nationalitet och så Sverige. Om man har svensk pass så är man svensk. Sen kan man ju vara etnisk svensk och bo var som helst och inte ha medborgarskap. Det är två olika saker. Ens etnicitet, min är då kurdisk.
Men den bör ju aldrig vara viktig för någon annan än individen. Och för vissa betyder medborgarskap allt, för vissa betyder det ingenting. Det är ju, väljer man själv vad det betyder. Mm. Men det finns ju folk som inte känner sig svenska alls, som har bott här i 30 år. Det betyder inte att de inte är det. De är ändå det, tyvärr. Även om jag blir utstött i klass 9A så går jag ändå i klass 9A om det är så. Det är väl synd om klassen inte har lyckats få mig att känna mig välkommen, men det får man ju jobba på. Du, vad betyder nationaldagen då? För den är ju, jag tycker ja. Det är jättefint. Jag är jätteglad att det blivit en röd dag. Och jag tycker det är bra att ta en dag och passa på och visa uppskattning för någonting som man tycker om. Eller liksom, det är många saker man tar för givet ofta. På samma sätt som även om mors dag eller fars dag kom som så här kommersiella grejer från USA. Så principen är väldigt fin. Att man tar en dag och så nu väljer internationella kvinnodagen. Nu tar vi och betonar saker antingen som vi behöver jobba vidare på eller saker som vi är tacksamma för och stolta över och glada att vi har. Så jag mår alltid, tycker det är en fin dag. Mm. Vad är det vi ska fira då idag? Ja, jag tycker att vi ska fira att vi bor i världens bästa land. Jag har åkt runt en del och jag känner mig, det här är bäst helt enkelt, skulle jag vilja säga. Vi är bäst, vi fattar mest. Vad är det som gör att vi är bäst då? Nej, jag vet inte, det har alltid varit så. Men alltså det är saker också, det finns ju alltid utrymme för förbättring. Mm. Det är ju inte, men det betyder ju inte att man kan fortfarande kritisera och vi kan alltid bli bättre. Men jag älskar det här, allt som är Sverige. Finns det någonting specifikt så som kan plocka ut? Nej, men alla våra så värderingar och kulturen och hur vi har den här välviljan som finns i Sverige. Det är klart att man har en lång bit att gå. Man måste vara rättvis mot oss också om man pratar till exempel om det kan vara invandring och integration. Där vi har haft en typ av invandring som vi har nu i typ 30 år. Det tar tid för ett land och ett folk. Det är ingenting, inga områden är problemfria inom politiken. Men det här välviljan, att man vill ofta väl, sen kanske det blir fel. Och det är saker som vi behöver prata om. Men folk är väldigt snälla överlag. Man vill varandra väldigt väl i det här landet. Och det uppskattar jag till 1000. Du kom hit när du var 9 månader gammal. Japp. Och minns ju ingenting av det då, gissar jag. Nej, inte så mycket. Det innebär då att du borde ha känt dig svensk från det att du blev medveten. Man kan ju önska det, ja, om det hade varit så. Tyvärr var det ju inte så, för att folk har ju blandat ihop hela livet etnicitet med nationalitet och frågat mig om, är du svensk eller är du kurd? Man blir osäker, måste jag välja bort det ena för att få vara det andra? Och har lurat mig till att tro det, liksom. Så jag säger, nej, man vill ju inte svika det här, jag vill inte ge upp min kurdiska sida. Nej. Men jag vill fortfarande vara med i det här. Det här är ju det roligt, det vill vara i det här laget också. Mm. Så tyvärr så har jag inte, det var när jag insåg att jag är inte halv utan jag är dubbel. Det ena utesluter inte det andra. Etnicitet är en sak, nationalitet är en annan, men människor kan ha 25 olika identiteter. De krockar liksom inte, utan jag är svensk-kurd. Och när jag insåg det, för att jag bodde i USA 16 års ålder, sen dess har jag verkligen känt mig svensk. Sen kan man ju i olika situationer känna olika så mycket. Liksom. Men hur mycket älskar du Sverige? Ja, jag väldigt mycket. Alltså det får inte gå till överdrift så att jag hatar andra. Men skulle det bli krig så skulle mina tjänster av någon anledning man vilja ha en 60 kilos kurdisvensk kille från Knivsta som kan säga skämt, så ställer jag upp om det skulle bli krig. För att det som vi har här är värt att skydda. Mm. Tack Soran Ismail för att du ville vara med. Tack, så jag går vidare tillbaka till en stå-upp-show. Japp. Som du har lämnat för våran skull. Ja, precis. Tack för det. Tack. Och heja Sverige då. Nej, heja Sverige. Tack. Vi firar av olika anledningar på olika sätt. Det har vi gjort i många år. Även innan vi hade en formell nationaldag som var röd då. Vi ska titta på hur det såg ut när man firade 1953. Ja, Karl den 16 Gustav var med redan på den tiden. Han gjorde en sån här, nästan som John Kennedy. Och nu har jag fått sällskap av min programledarkollega Ebba von Sydow. Hallå! Trevligt att vara här. Ja, det är så kul att du är här. Vi ska ju förrätta ett dop på söndag, du och jag, hör på att säga. Vi ska i alla fall leda sändningen nu. Yes, när lilla Leonor ska räppas ut på Drottningholm. Det blir spännande. Ja, i den lilla kyrkan där. Mm. Ja, det är mycket nytt för mig här. Jag tar dig i handen. Gör det. Det känns tryggt.
Då undrar jag, eftersom du är expert på sånt här, vad händer på slottet just nu? Vi ser att det är lite upplyst. Det var faktiskt någon som frågade mig här just innan, att vad gör kungen just nu? Mm. Men han är där inne, för att nu är det nämligen mottagning inne på slottet, lite festligheter som avslutar det här nationaldagsfirandet från Skansen som vi såg alldeles. Mm. Och då är det 501 inbjudna gäster som festar loss på lite snittar, någon slags jordgubbstårta på mandelbotten som är lite av en tradition och ryktas vara supergod. Du vet så mycket om festen. Och så får man hälsa på kungen och drottningen också. Ja, man ingår det liksom. Ja, men det får man göra. Mm. För det var mycket potentater. Vi fick åka en buss från Skansen i Ilfort tillsammans med ambassadörer och sånt där. Ja, men de skulle dit också. 501 personer alltså. Mm. Ja. Så det är ambassadörer, det är riksdag och regering, det som kallas då det officiella Sverige. Mm. Och också tror jag artisterna från Skansen och lite löst folk som jobbar med tv också. På ibland. Tal om löst folk, jag var bjuden, men jag var tvungen att avböja för att sända här istället. Mm, vad är du, väl en bal på slottet? Vad är väl en bal på slottet när man får umgås med SVTs tittare? Du, hur brukar du själv fira nationaldag? Jag har ingen särskild relation till nationaldagen. Mm. Och det tror jag liksom många med mig. Men efter att ha sett idag följt ceremonier där man välkomnar nya svenskar, mångkulturella Sverige och den gemenskap som man har sett många ställen, så känns det som ett utmärkt sätt att fira, tycker jag. Ja. Och att hylla det en dag som denna. Det har vi gjort väldigt mycket i den här sändningen också. Innan vi då ska prata vidare om söndagens begivenhet som vi ska göra tillsammans, så tror jag att det är nog ett gäng som sitter hemma nu och vill ta en titt på det som händer inne på slottet. Och då har jag hört att om man låter musiken dra upp och sätta igång, vad händer då? Ja, men då kommer de ut på trappan, tror jag. Vi har ju jättebra utsikt där. Och då kommer kungen, va? Ja. Och nu börjar den. En blomstertid. Mösi. Hej.